Hej! Här har jag en som pratar teckenspråk. Så jag kommer prata med henne, så kommer jag säga vad hon pratar. Detta betyder tack. Och alltså man kan tolka en massa grejer. Så om jag hälsar på henne och säger så betyder det tack och hej och sånt. Så lyssna här nu, va? Detta betyder mamma. Detta betyder pappa. Alltså detta teckenspråk är på arabiska. Så nu kan hon berätta om lite. Hon har långt hår och hon har en syster som heter Lama och Hanna, och hon har långt fint hår. Hon har haft sjal innan. Så länge sedan hade hon sjal. Och ja. Och hon har haft sjal sen innan, när hon var 17, och hon gifte sig när hon var 17. Ja, lite nötter. Detta betyder ett teckenspråk på arabiska. Och detta betyder okej. Så. Sen sa så. Och så. Okej. Det godkänner jag. Och detta betyder inte så, jag gör inte så. Detta betyder toa, alltså jag vill gå in på toa. Och hon är smile, detta betyder fin. Och detta betyder snälla. Detta betyder haram. Det betyder alltså det är synd, inte synd sån här synd på alltså att det är synd om en kille. Och ja. Hon säger tack och hej då. Och jag säger också tack och hej då.